Ja, vi firar idag Septuagesima, ett namn som ju betyder den 70:e, vilket vi bör förstå som att denna söndag ligger i 70-talsdekaden före påsk. Nedräkning pågår alltså. Julen är i stort sett över, vi har bara kyndelsmäss kvar av den. Det är inte fastetid än utan den så kallade förfastan. Men vi börjar så sakteliga bereda oss att fira frälsarens död och uppståndelse i påskens mysterium. Hur som, Septuagesima har rubriken nåd och tjänst. Nåd och tjänst. Viktiga ord i det kyrkiska ordförrådet. Om vi börjar med nåd så är det förstås ett ord som uttrycker välvilja, generositet och barmhärtighet i ett sammanhang där den som ber om nåden eller behöver den är i ett läge där om det inte ges nåd personen ligger illa till. Klassiskt exempel, en brottsling vädjar om nåd. Om sådan ges kanske han går helt fri eller får ett mildt straff för sina brott. Om nåd inte ges blir straffet strängt. Ja, nåd är ett juridiskt begrepp, ett uråldrigt sådant. Bilden man bör se framför sig är om man vill förstå laddningen i ordet nåd i kristet tänkande. Inte människan som ett olydigt barn som kommer inför Gud efter att ha ertappats med händerna i kakburken och så säger Gud att du har varit mycket stygg och barnet skäms och säger förlåt och Gud säger du är förlåten och visar nåd och så kramas man och allting är bra, utan någonting mer i stil med människan som en grupp förvända upprorsmän som befinner sig i ett förödande och blodigt krig mot Gud. Ett där vi tror oss slåss för frihet och rättvisa och godhet tills plötsligt insikten infinner sig att oj då, det är visst inte Gud som är ond och dum, det är vi som är det. Och vi har ställt till med enorm skada och orsakat enormt lidande och väldig förödelse och begått skändliga brott i en orättfärdig och ohelig kamp. Och vi kastar våra upprorsvapen inför Guds fötter och ber om nåd. Och istället för att döma oss till döden för vårt uppror eller kasta oss i fängelse och låta oss ruttna där i evighet så blir vi skonade och förklarade fria och får amnesti. Vi har inte förtjänat denna nåd och vi kan absolut inte under några omständigheter inbilla oss att vi har en rätt till den. Men den ges. Ett flöde av nästan obegriplig generositet, barmhärtighet och kärlek. Och sen följer förstås en lång och kämpig process för att bygga en ny relation med vår Herre på ruinerna av den gamla. Någonting mer åt det hållet. Nåd är inte ett ord som betyder att Gud är lite snäll och hygglig och inte blir arg när vi dummar oss. Nåd är vad Gud visar oss när vi faktiskt kvalificerat oss för gudomlig vrede av bibliska proportioner. Tjänst sedan, ja det är ju vad vi är skyldiga Gud. Medeltidens människor hade lättare att relatera till det där tror jag på den tiden när ekonomi inte handlade så mycket om att skicka den abstrakta mätenheten pengar kors och tvärs. Utan att det handlade mer om att göra varandra konkreta och praktiska tjänster och gentjänster. Och man då tänker sig, vad har Gud gjort oss för tjänst? Ja, han har gett oss livet. Vi andas och kan tänka och känna och älska är helt hans förtjänst. Det är hans arbete, hans opus. Alltså är vi skyldiga att stå till Guds tjänst med all kraft, uppbonad av all vår energi, all vår vilja och förmåga, för att kunna ge tillbaka något av det värdefulla vi fått, göra Gud en gentjänst. Och det gör vi primärt på två sätt. Ett, tillbedjan, och två, diakoni.
Det första är ju det vi håller på med här just nu, när vi firar gudstjänst, men också när vi ber i hemmet, när vi firar högtider med våra familjer, när vi i våra liv uttrycker tacksamhet och erkänner Gud som vår Herre i ord och kult. Detta är liturgi, leiton ergos, offentlig tjänst. Det andra, diakonin, är praktisk tjänst för medmänniskan. Vi ärar Gud genom att göra tjänst för andra människor. Och den tjänsten sker ju mycket oftare i det fördolda, i det privata, utanför rampljuset. Nu är det omöjligt för oss att utöva tillbedjan och diakoni på ett sätt som står i direkt proportion till den gudomliga nåden eller Guds verk överhuvudtaget. Det går helt enkelt inte. Men om man tänker på att tillbedjan och tjänst är en respons på vad Gud har gjort för oss först, så borde det åtminstone motivera en viss ansträngning. Om mormor bjudit på stort kalas så kan man åtminstone hjälpa till med disken. Liksom. Men till dagens evangelietext. Kortversionen. I olika omgångar rekryteras folk till arbete med vinskörden. Varje omgång utlovas samma lön. När dagen är slut och det är dags att få betalt finner de som slitit hela dagen i hettan att de som bara varit arbetade en stund får exakt lika mycket betalt som dem. Och det tycker de är orättvist. Vingårdens ägare, som är Guds skugga i den här berättelsen, säger att det inte alls är orättvist därför att detta är vad man kommer överens om. Tvärtom, han är god. Han betalar de sistkomna generöst i förhållande till insatsen. Och den här berättelsen, den kan man analysera och dekonstruera och kritisera och tolka sönder och samman tills man inte förstår någonting av den överhuvudtaget och det helt enkelt inte är roligt längre. Men låt mig säga så här, ja, den handlar sannolikt inte alls om någonting som har med konkret vingårdsarbete och lönesättning att göra, utan om någonting helt annat. På Jesu tid, i de messiasförväntningar som levde i det judiska folket då, så fanns ett hopp och en övertygelse om att Gud en dag skulle kalla Israels folk från förskingring tillbaka till ett upprättat och fritt Israel. Att förskingringen skulle komma att bli ännu värre längre fram i tiden visste man förstås inte. Det man tänkte på då var de förlorade stammarna som en gång i tiden för länge sedan deporterats av assyrierna, och sen på den i tiden lite mer närliggande stora förskingringen av judar som deporterats till Babylonien, nuvarande Irak, på 500-talet före Kristus. När Gud kallar Israel tillbaka, sönerna från fjärran och döttrarna från jordens ändar och så vidare, alla ska komma hem igen. Är det då någon skillnad mellan de som kommer tillbaka och de som inte behövde återvända därför att de redan fanns på plats i landet? Som jag har förstått det så är det så att åtskilliga judiska sekter och grupper menade att det måste vara skillnad mellan de som redan fanns på plats å ena sidan och återvändarna å den andra. Och jag tror att man kanske rent av tänkte praktiskt och ekonomiskt. Om det plötsligt kommer miljoner återvändare från exil och från diaspora, var ska de bo? Ska de som redan bor i landet tvingas dela sitt välstånd med alla återvändare? Ge jord och hus till dem? Eller hur är det tänkt? Hemmafurstgrupperna sa då att de redan på plats varande i detta nya stora Israel skulle bli en privilegierad grupp, medan återvändarna liksom fick nöja sig med vad som blev över. Mot detta säger då Jesus i den här liknelsen, nja, inte så. Det som kommer är inte bara ett upprättande av Israel, ett på nytt för ett kungadöme. Det kommer förvisso, men det är bara en del av Guds stora plan. För det som komma skall är mer. Det är Guds rike. Och i Guds rike är man med om man är med. Det finns inget jag var här först och du kom sen.
För rikets verklighet och välsignelse är inte sådana som kan delas upp i andelar som pengar, så att någon får fullt rike och en annan bara halvt rike. Det fungerar inte så. Guds rike är rättvisa och fred och glädje i den helige ande. Gudomlig rättvisa skipas inte i halva mått eller smått, utan helt och fullt. Guds rikets fred är ingen halvmesyr eller en vapenvila som när som helst kan brytas, utan verklig och varaktig shalom. Glädjen i anden är fullkomlig, var och en får sin bägare fylld i bredden. Det kommer inte att hända att glädjens festbägare inte räcker till alla, att vinet kan ta slut. Det var ju också en poäng med vinundret i Kana som evangeliet för 2 veckor sedan. Tar vinet slut, gör Gud nytt. Alla ska få sitt, därför att det är Gud som bjuder. Och Guds rike, himmelriket, är i grund och botten ett delande, där Gud ger frikostigt och generöst av sig själv till oss, och hans förråd tar inte slut. Den gudomliga kärleken är inte som en tank vars innehåll måste ransoneras så att det räcker till alla, utan den källan är bottenlös och evig. Så evangelietexten säger nog inget om praktisk ekonomi i skördetid, men det står mer om Guds karaktär. Den gudomliga nåden är inte en snål nåd. Gud som motvilligt benådar syndare fast det sitter långt inne, utan speglar vem Gud är. Det är inte Gud som är the bad guy. Och tjänst för Gud, visst är det en plikt och stundom ett slit, men det är också en glädje och ett privilegium. För vi tjänar inte en ond och snål herre, utan en som ger full lön också till den som kommer sent till arbetet. Det är inte så att den som blir indragen i festsalen i sista stund innan dörren stängs inte får någon tårta. Gud har sparat en bit till dig, och det finns mer i köket. Amen.